Vem är det där? Nej, det är morfar. Nej. Jo, alltså min morfar. Vad gjorde han då? Han var chef. Vem är det där då? Moster, gamla moster. Hon var chef hon också faktiskt. Men en syssling. Chef. Han dog sen, han drack lite mycket. Chefshund. Riktig chefer kan man säga. Jag jobbar ju som komiker också, så det är storchef. Brylling, chef. Dubbelchefer, de var familjeföretag som de drev. Syskonbror. Hela släkten var chefer. Vad konstigt. Men pappa, varför inte du chef då? Miljontals svenskar ägnar sig idag åt en selektiv och väldigt farlig form av utstötning. Jag pratar om den värsta formen av arbetsplatsmobbing. Jag talar såklart om hur fackförbunden behandlar chefen. Chefen, snacka om att bita den hand som föder den. Hur är det egentligen att vara en ensam chef i fackförbundens Sverige? Det är dags att lyfta underdog-perspektivet. Jag är Messiah Hallberg och ni hänger med. Här omkring ska det tydligen finnas en chef någonstans. Ja, men hej, är du chef? Ja, jag är HR-chef på ABB i Sverige. Ja, gud vad bra. Hej, jag heter Messiah Hallberg. Jag kommer från en lång rad av chefer. Vi borde komma bra överens, tänker jag. Jag tänkte att det är dags för oss att slå till mot facket. Att vi arbetsgivare också kan organisera oss så som de gör då. Det gör vi ju redan. Det gör ni redan? Ja, absolut. Vi som företag, vi är ju med i Svenskt Näringsliv och Teknikföretagen. Så där är vi ju medlemmar. Aha. Och dessutom kan ju du som individ, som medarbetare eller som chef ansluta dig till ett fackförbund. Ja, okej. Men då borde ju vi slå oss ihop, du och jag och kanske ett gäng andra chefer, och verkligen slå till mot fack och kollektivavtal. Det är inte riktigt så vi tänker. Jag ser det mer som en win-win situation. Vill du följa med så kan jag berätta mer. Ja. Är du säker på att du är chef? För att annars... Okej, men jag förstår inte riktigt. Du menar alltså att kollektivavtal är någonting bra? Absolut. Det ger ju oss lika förutsättningar för företag som är i samma bransch. Dessutom blir det ju lika för chefer för att skapa tydliga regler och rutiner. Och som medarbetare blir det också bättre. Det påverkar vårt varumärke som arbetsgivare väldigt positivt. Och varför är det så viktigt för dig som chef att de anställda har det göttigt? Det är ju jätteviktigt, för det är vårt sätt att behålla personal och också attrahera nya utifrån. Och dessutom erbjuder det här en struktur för oss att jobba. Och det jag tänker på då är ju samrådet och medbestämmande med fackliga representanter. För de representerar ju faktiskt medarbetarna på vår arbetsplats. Och de åsikterna, de lyssnar ni också på då, eller? Absolut. Då får vi ju väldigt värdefulla perspektiv och kompetenser och erfarenheter oss emellan. Är ni inte rädda då att det kan slinka med mindre värde åsikter? Det tycker jag inte. Jag tycker det är jätteviktigt att lyssna på alla. Ja. Bland dig och mig ändå, gud vad de andra cheferna måste skratta åt en sån inställning som du har. Inte alls. De flesta av mina chefskollegor tycker kollektivavtalet är en bra lösning. För det erbjuder stabilitet, förutsägbarhet, enkla rutiner att följa. Och det är ju för företagets och medarbetarnas bästa. Kan det verkligen vara samma sak? Ja, absolut. Jag måste säga att jag är närmast chockerad över att det fungerar på det här sättet. Alltså. Ja, men så är det. Så fungerar det. Vad kul att du har lärt dig någonting. Ja, vet du vad? Jag har nog lärt mig mer än du kanske anar. Tack då. Tack. Frågan som uppstår är om alla här har kollektivavtal. Vem, eller snarare vilka, är det då som ligger bakom de här hemliga avtalen? Passande att vi kunde möta med här. Ja, verkligen. Det är du som är förhandlaren, förstår jag. Ja, det stämmer. Men du, mellan dig och mig, hur funkar en förhandling? En förhandling funkar väl så att det handlar om att dels ha klart för sig
vad vill man själv uppnå? Vad är målet för våra medlemmar i förhandlingen? Men sen handlar det också om att förstå vad motparten vill. Och det liksom svåraste, det är ju att se hur kan man hitta lösningar som faktiskt blir bra för bägge sidor så att 1 + 1 kan bli 3. Nu vet jag inte om jag ska rätta dig. Vi spelar ju in det här, men 1 + 1. Du kanske vill ta om det bara, att det blir ju... 3. Ja. Nej. Finessen är ju att det blir mer. Att du genom att hitta saker som den andra kanske värdesätter men där din egen uppoffring inte är lika stor, så kan totalen, kakan växer. Det är det som är faktiskt poängen i det här. Du tappar mig lite grann, för att är inte grejen med förhandling och så att säga sätta dit sin motståndare och själv gynnas av förhandlingen? Såväl på arbetsplatsen som oss centrala parter emellan så ska vi fortsätta att mötas år efter år, månad efter månad och hitta lösningar på problem som uppstår. Inte att vinna eller köra över motståndaren. Men det är ju massa medlemmar som jag förstår det som du då har indirekt ansvar för. Folk som kan bli sjuka, de kan bli hemlösa, de kanske kommer in en dag och har inga kläder. Det var en hund exempelvis kanske som åt upp dem. Är du redo för det ansvaret? Ja, men det är klart att det är ett stort ansvar och det är samtidigt det som skapar en styrka. Det är viktigt att hela tiden ha bra relation med sin motpart men också vara väl förankrad med sina medparter. Du pratar väldigt mycket om det här med och motpart. Vad innebär det egentligen? Du kanske har hört orden med och motpart. Här är vad de betyder i en facklig kontext. En medpart är den du förhandlar tillsammans med. Motparten är andra sidan. Den som sitter på andra sidan bordet som du förhandlar emot och sluter avtal med. Säg att det lokala facket hjälper en medlem som blivit uppsagd på ett fult och felaktigt sätt. Då är motparten arbetsgivaren. I den stora avtalsrörelsen, du vet den där som brukar vara med några års mellanrum där till exempel nivån på löneökningar förhandlas fram, är fackförbunden medparter. Arbetsgivarorganisationerna som Svensk Handel och Almega är deras motparter. Ibland är det många som håller med ett fackförbund i en viss fråga. De är starka och vinner lätt en förhandling. Andra gånger kan ett fackförbund vara ensamma och ha många emot sig. Då är styrkeförhållandet ett annat. Det händer till och med att vi har de som vi vanligen kallar motparter med oss. Som när facken och arbetsgivarsidan har samma åsikt om ny lagstiftning eller nya EU-regler. Det jag försöker säga är att allt inte är svart eller vitt. Facket är alltid på medlemmarnas sida. Men alla andra är ibland en motpart. Och ibland en medpart. Ja, det är ju intressant. Men du, kosten då? Hur viktig är den inför en sån här förhandling? Jag skulle säga att det viktigaste är att vara lugn. Men sen såklart äta och sova bra så att man har ork och uthållighet. Just det, men okej. Är det här vi ska in eller? Ja, det är det. Ja. Det är det. Du, vad vet du om motståndaren? Jag ser rum som det här som det sker där samhällets hemliga makthavare håller sina förhandlingar ibland i flera dagar. Kan det pågå för att hitta rätt typ av kompromiss. Och det är de kompromisserna som sen gör att vi inte slår ihjäl varandra på arbetsplatsen. Man kan nästan ta på stämningen här inne. Det är en otrolig energi. Tjena Martin! Tjena. Kul att se dig! Detsamma. Läget bra? Okej, nu ska vi se hur det går. Välkommen till oss. Läget då? Det är bra. Som anpassar sig ju också hur bra får fram lösning åt något håll. Och det skapar liksom också det är nödvändigt men jag tror att man fattar den jättebra. Tack. Vi gör en sån corona-hälsning då. Förlåt, vad är det som sker? Vad är det som har skett? Vad håller ni på med? Vi har hittat en lösning för våra medlemmar och för Mattias medlemsföretag. Ja, det var inte det jag menade. Men vad var fighten? Vad var själva dynamiken mellan er? Vad var konflikten? Det är så här det går till. Vi har olika intressen men alla är kopplade till arbetsmarknaden och då bryter vi dem genom att göra upp. Så ni tycker att det är rimligt att jag sitter här i säkert en timme och lyssnar på er och det blir liksom inget blod överhuvudtaget mellan er? Ja, det är ju rimligt att vi inte slår varandra så att blodvite uppstår, det tycker jag. Ja, det kanske vi... Ja, jag vet inte. Det blir bra. Nu tror jag att jag förstår. Faktiskt. Cheferna vill att de anställda ska ha det bra, hur märkligt det än kan verka. Och bakom lyckta dörrar skrivs dokument som både anställda och arbetsgivare tjänar på. Chefen och tjänstemännen, de sitter i samma båt.
Men vem är det egentligen som ror? Åt vilket håll? Sverige är vid ett vägskäl. Management by fear. 6 hours. Visste ni inte vad kollektivavtal var? Borde inte vi hamna sinnessjukt långt efter?